Hej och välkomna till Making Power! En del av er kanske undrar vad det var för coola klipp i början av den här videon. Ja, då förstår ni att det var så här. Jag, David, Marcus och Evelyn, alltså Stamsite och Itaku, vi blev bjudna till att åka till Tyskland på Gamescom av Ubisoft. Vi var där i ungefär 4 dagar och det var jättekul att gå på Gamescom och hänga med Marcus, Evelyn och Magnus från Ubisoft. Från början så tänkte jag att jag skulle göra en vlogg från mässan när jag gick där och filmade mig själv och såna saker. Men tyvärr så typ var jag ganska sjuk och fick jätteont i halsen så jag kunde inte prata så mycket. Men som ni ser här så filmar jag en del från mässan i alla fall. Vi var på Gamescom 2 dagar. Och första dagen när vi var där så var det typ bara för press och så här businessmänniskor och vi tydligen. Så vem som helst fick inte komma in. Det började med att när vi kom in på mässan så gick vi igenom några hallar och de var typ gigantiska. Det fanns typ 11 stycken sådana gigantiska hallar fyllda med spel och andra roliga saker. Sen typ resten av dagen så satt vi i Ubisoft Business Area där David fick spela massa nya coola spel som ni kan se på Davids kanal UF6M. Sen på kvällen så fick vi gå på en liten fest som de kallade typ Late Night hos Ubisoft Gamescom någonting, jag kommer inte ihåg. Och det var jättetrevligt, vi fick pizza och gratis Subway-kakor och jag älskar Subway-kakor. Ja, sen i alla fall så fick vi prova ett till nytt spel som heter For Honor. Och det var hur kul som helst, jag verkligen älskar det spelet. Sen dag 2 så kom vi till mässan och utanför så var det sjukt mycket folk. Så vi kom in på själva mässan och så fick vi höra att det var slutsålt, så att det skulle komma typ 300 000 personer eller någonting. Och så tänkte vi kan gå lite på mässan, för vi ville liksom ändå inte gå bland alla de 300 000 som kanske skulle komma då. Men vi gick lite i mässan och det var liksom, det var ganska trångt och var jättemycket folk som jag sa. Men det gick bra, men vi gick bara på mässgolvet några minuter och sen så gick vi till Ubisoft Business Area-grejen där igen. Och sen så gick väl resten av den dagen också ut på att David provar massa nya spel och så som inte har kommit ut än. Och det kan ni fortfarande se på hans kanal. Det var de 2 dagarna på Gamescom i alla fall, det var jättekul. Och just det, sen på första dagen, så typ innan vi skulle gå hem där någonstans, så var David och jag handlade lite. Jag kan börja med att vi köpte en liten Peabody! Han är jättefram, han kan röra sig lite. Så, om ni ser det. Så också, jag fattar inte varför den lyser rött, men den skulle lysa orange. Och sen så köpte jag en ny väska. Och det är ett gammalt PlayStation. Och här har vi på knapp och här har vi öppna. Öppnas den här. Så. Och sen typ har vi ett fack där och sen så massa fack här och ja. Så ser det ut, det ser ut som gammalt PlayStation och jag tycker den är jättesöt. Och sen där har vi en jätteliten kontroll. Och när jag köpte den väskan så köpte David den här tröjan. Och jag vet inte hur mycket ni ser, men det är Ninja Turtles. Så här ser det ut på baksidan av tröjan. Det är hans skal. Sen så köpte jag en liten present som är både söt och cool till min lillebror Emil. Men så att jag inte vet om han ser den här eller inte, så kan jag inte visa den direkt. Men ni kanske kan få se den när det har varit jul och så. Tada. Tack så mycket för att ni kollade. Om ni gillar den här videon så får ni jättegärna ge mig en tumme upp och typ prata med mig i kommentarerna. Tack så himla mycket Ubisoft för att vi fick åka på det här. Det betyder jättemycket och det har verkligen varit en jätterolig upplevelse. Hejdå!